Ska du få mat? Är du lite hungrig? Kan du få lite mat? Vi vet vad det betyder, för det har sagt från början just de meningarna. Är du lite hungrig? Kan du få lite mat? Filmar du nu? Har du provat stanna med maten eller? Nej, sitt. Stanna kvar. Varsågod! Hon var en bråkdel sekund före mig. Men. Det här var det bästa hittills. Just att hon satt kvar med det så att hon fick annars flyga på skålen. Ja, men det var ju bra. Ni är så duktig. Jag sitter i tjej. Det går så fort. Herregud. Det är nästan en löjlig snabb. Nämen. Vad det är gott. Är du mätt? Typ gick på 20 för sekunder. Vad det är gott. Vad det är så gott. Mamma tar den då. Jag åker mamma tar den då. Det kan ju hända att man får en portion till, eller? Ja, precis. Det har ju funkat de sista 4. Hej! Hej! Det har aldrig hänt hittills.